Hej mina vänner, välkommen tillbaka till en ny video. Nu befinner jag mig på Ninetown här faktiskt med Patrik Frisk, eller? Jajamän. Åh, jag sa rätt. Patrik Frisk. Så det är han som sitter här och är i spakarna och håller på och mixar min nya låt som heter En stjärna, tror jag. Jag vet inte vad den kommer heta. Och sen har vi ju hans son här borta som sitter och jobbar på vår andra låt som kommer släppas med två snubbar. Så att det kommer bli väldigt häftigt. Men jag tänkte att ni kan hänga med idag. Vi ska kolla runt lite på Ninetown, hur de har det här. Hälsa på folk, ha det gött. Och spela in lite musik. Så får ni se hur det går till bakom kulisserna när man är i en riktigt stor och fin studio helt enkelt. Jävla eko. Trycker du där? Då ställer du volymen på bakgrunden där. Ja. Och sången ligger på trean om du tycker att din röst är för hög eller för låg. Yeah! Bara beats och helkanis. Min hiphop ger dig matkoma, det är för mycket fett. Jag rullar fram med slangen, betongen är som ett cykeldäck. Allt är det action, kan inte stå still. Allt är smartast i rummet, Michael Scofield. Håller det rund, ingen stoppar mina trick. Ska bära Sverige på axlarna, Zlatan Ibrahimovic. Nice, sänk din, eller jag kan sänka det här. Du får din röst lite mindre. Och så får du bakgrunden lite mer. Du kom in i det grymt bra på slutet. Vi tar en vända till. Ja. Ninetown Records. Bara beats och vokalist. Min hiphop ger dig matkoma, det är för mycket fett. Jag rullar fram med slangen, betongen är som ett cykeldäck. Allt är det action, kan inte stå still. Allt är smartast i rummet, Michael Scofield. Ta mig ljus situationen för jag tänker smart. Får alltid folk till att skratta så som Kevin Hart. Jag ger som Petter men det vänder snart. Vi flashar bakom rappen, I'm like a bus. Sitter vänster bak. Pumpa musiken, vibba ner utan. Följ med mig mot toppen eller blås under ytan. Svävar på moln, flyger fritt som ett flygplan. Medan du faller till marken som en julgran. Bollen är rund, ingen stoppar mina trick. Ska bära Sverige på axlarna, Zlatan Ibrahimovic. Ska vara snabbast, även när jag springer sist. I'm like Hugh Hefner, crew it by me, bitch. Nice! Vi kan lyssna en gång för att höra. Ninetown Records. Bara beats och vokalist. Min hiphop ger dig matkoma, det är för mycket fett. Jag rullar fram med slangen, betongen är som ett cykeldäck. Allt är det action, kan inte stå still. Allt är smartast i rummet, Michael Scofield. Ta mig ljus situationen för jag tänker smart. Får alltid folk till att skratta så som Kevin Hart. Jag ger som Petter men det vänder snart. Du flashar bakom ratten, I'm like a bus. Sitter vänster bak, pumpar musiken. Vevar ner rutan, följ med mig mot toppen. Eller blås under ytan. Jag svävar på moln, flyger fritt som ett flygplan. Medan du faller till marken som en julgran. Bollen är rund, ingen stoppar mina trick. Ska bära Sverige på axlarna, Zlatan Ibrahimovic. Ska vara snabbast, även när jag springer sist. I'm like Hugh Hefner, do it boy, minglet bitch. Måste man ha så stor skärm eller är det du som har fått dåliga ögon? Ja, det är typ det. Okej, de håller på att jobba på låten där inne, håller på att mixa och sånt. För jag har spelat in mina verser just nu, så att nu sitter han och håller på att mixa. Vi håller på att fundera ut på att kunna göra refrängen på något bättre sätt helt enkelt. Men jag tänkte ta mig en kaffe så länge. Okej, så här har vi köket alltså, så det är ett fint flashigt kök får jag säga. Och här bakom har vi lite platser där man kan sitta och käka sin frulle och så vidare. Men här uppe, på typ vinden sådär, så har vi en studio som någon sitter uppe på. Är det godkänt? Inte för starkt, inte för svagt, helt godkänt. Det där är lite flashigt faktiskt. Här inne har vi en studio som håller på att renoveras. Och det var faktiskt här jag var inne för några timmar sedan och spelade in min vers till två snubbar som kommer släppas. Jag tror låten kommer heta Poser, så håll utkik för den också. Men nu ska vi se vad de gör med min låt här inne. Vad tycker du om refrängen då? Ja, den kommer nice. Eller ska man göra om den annorlunda? Jag tycker själva rap-hocken är bra, men kanske man ska ha en körgrej under. Ja, det har varit nice. Ja. Det blir liksom en någon melodigrej där. Jag funderar på om vi ska förstärka den här grejen. Boom-boom-grejen. Så att du får en boom-boom. Ah. Kom igen, inte bara så. Boom-boom. Som någon vet. Det hade varit coolt med en kör bakom som gjorde någon form av refräng i bakgrunden. Eller hur? Liksom. Lite så här Eminem-style. Exakt. Typ. Exakt. Nej, det gör jag inte nu. Not on tape.
Du kan sjunga den. Nej, aldrig. Ha? Inte när du filmar. Jo. Men vad tyckte du om scratchen då? Det som vi... Ja, asbra. Det lät bra, eller? Ja, fett bra. Det är Pontus Anjo som har gjort det till mig. Oh, faktiskt. Det är bra gjort. Mm. Jag är nog nära de här kameran. Alla säger det. Jävlar. Alla säger att när jag kommer med kameran så går jag alltid så jävla nära. Tarsan stör sig skitmycket på det också. Han tycker att jag kommer att trycka den rätt i fejan på honom liksom. Du är på en minglet bitch. Jag gärna skjuta. Jag gärna skjuta. Ja, men du satte den ju där. Vi provar att sätta den då. Men är det du var eller du är? Men du var. Nu är det över. Du var. Du var en stjärna. Nu är det över. Vi provar bara. Är det redan över? Ja, nu är det redan över. Även när jag springer sist, I'm like Hugh Hefner. Du är bara en minglet bitch. Jag gär en skjuta. Du var en stjärna. Jävlar! Det lät bra! Jävlar pipa i lungorna där. Ska vara snabbast, även när jag springer sist. I'm like Hugh Hefner. Du är bara en minglet bitch. Jag gär en skjuta. Du var en stjärna. Vad musiken, vevar ner utan. För med mig mot toppen eller blås under ytan. Jag svävar på mål, flyger fritt som en flygplan. Medan du faller till marken som en julgran. Bollen är rund, inga stjärna. Jag är en stjärna men fall. Jag är en stjärna men en dag kommer stjärnan falla. Vad du vill, vill. Önskar dig vad du vill när min stjärna faller. Jag är en stjärna men fall. Jag är en stjärna men en dag kommer